Vi har ju tidigare tittat på lite tricks för när man dividerar med 5, hur man kan göra då. Och vi ska jobba vidare lite nu med att dividera smart med lite andra tal. Men vi börjar då bara titta tillbaka på hur det var man gjorde. Om jag har 33 och så delar jag det med 5. Då är ju trixet att hitta en bra nämnare, någonting bra att dela med. Och om vi dubblar både täljaren och nämnaren. Alltså om vi gör om det här till 66 delat på 10. Då blir det ju genast mycket lättare. Då blir det alltså 6,6. Division med 10 har vi jobbat med tidigare också. Så det känner ni till hur man gör. Men trixet är att få en bra nämnare. För delat med 5 är svårt att göra i huvudet. Men delat med 10, det går rätt bra. Då skulle vi kunna titta på nu, utifrån att vi vet det. Kunna titta så här, vad händer då om vi skulle ta 215 delat med 50. Skulle vi kunna dra nytta av det vi vet här? Ja, skulle vi kunna få 50 att bli en bättre nämnare? Ja, vi skulle ju kunna dubbla här också faktiskt. Så om vi dubblar både täljare och nämnare. Täljaren där uppe, då blir det 430. 215 plus 215 är 430. Och så gör vi om den till 100. Då har vi dubblat båda. Och då kan ju ni sen tidigare division med 100. Och kan ganska lätt räkna ut att det här blir 4,3. Eller om man vill kan man skriva 4,30. Den där nollan kan man välja om man vill ha med eller inte. Så långt tror jag att de flesta är med. Nu kommer vi till om vi skulle ha någon annan nämnare än just 5 eller 50. Vi skulle kunna ta den här till exempel. 31 delat med 20. Hur skulle vi kunna få 20 till en bra nämnare? Något som är lätt att dela med. Då skulle man ju till exempel, tänker jag, kunna ta den här gånger 5. För 20 gånger 5 är ju 100. 31 gånger 5 kan vi nog också räkna ut med huvudräkning. Det blir ju 155. 155 delat med 100. Och delar vi med 100 så kan vi ju sen innan att det blir 1,55. Det här kan ni sen tidigare. Så trixet är ju att försöka hitta en bra nämnare. Vi tar ett exempel till. Om vi tar så här. 103 delat med 25. Här har vi ju igen en nämnare som är svår att ha. Svårt att dela med 25. Men skulle vi kunna få den till en bättre nämnare? Ja, vi skulle kunna ta den gånger 4. 4 gånger 25 är ju 100. 4 gånger 103 i 412. Det tror jag att ni klarar av. Och då blir svaret 4,12. Och det kan ni också sen tidigare. Division med 100. Så trixet här. När det blir svårare tal med division. Går att göra om det på något sätt. Så att nämnaren blir till exempel till 10 eller 100 eller sådär. Då blir det lättare. Och då kommer det kunna ta det i huvudet. Det går förstås inte med alla. Men kan man hitta dem så kan man ibland göra det ganska mycket enklare.